Tuloy-tuloy pa yung snow. Sa weather namin dito, -2. -1 Celsius snowing. Projected nakalagay dito sa aming weather forecast. Dito lang, busy ang person. Shout out sa Inday Nini. Inday Lailani, shout out. Magandang umaga na dyan. Nana Elina, Miguel, shout out. Nani Susan. Salamat sa mga nagtamsak.
Nagpula na siya. Warning for snowfall. Active. Pula na po yung aming ano. Mas lalong nag-worse kasi pula na lahat. Number 2, signal number 2 na. Ako. Ito tayo na ano. May mawala.
Sana all. Good morning sa inyo. Nagkape na nga. Nagkape na si Inday Vilma. Ito, hindi. Titi ako ngayon kay green tea muna tayo. Ano, mag-toasted ka ba? Gusto ko sana nga matulog. Ha? Gusto ko sana matulog kasi naantay ko hanggang alas 6. I-cancel na. Nabangabang naman ako kung ano nangyari niya kasi nag-vendors na naman ano nag-start late. Regards daw, sabi ng mga kaindayan. Nag-ano ka pala. Nag-live ako sa YouTube. Sa YouTube, nag-like ka? Tingnan mo dyan. Diyan ka sa, ano mo? Sa opisina mo, table? Hindi, naglagay lang ako ng camera sa taas. Yung camera pinatong ko para makita. Grabe talaga. Nasaksihan nila ngayon yung first na isno na nasaksihan ni Vilma. Saksihan ko ganito makapal. Yung gaano kakapal ang isno dito, as in. Ay, may nag-start na nag-bulbos eh. Saan? Pwede ko. Saan? Oo, mamaya. Walang ingay sa grupo namin. Tinatanong mo yung aking mga kasalanan. Saan? Wala man. Ito. Sa gilid lang. Kasi tingnan mo, virgin talaga ang gusto mo. Yan talaga, wala talaga dumadaan mo. Ito, may dumaan kanina, isang tao. Tamo, ano? Yan yung mahirap, pag-alugod na, sabi mo. Hindi ko alam kung anong apak sa kaninang ano ito. Siya na ba yan? Saan? Cancel naman dyan sa baba. Mga nga, tingin ng apps, cancel. Yung mahirapan ka talaga pumasok. Hidden via linya. Social greens ka, ha? Absolut. So, cool, ha? I don't think you can go to work. Yeah. You have to check. Yeah, I already asked them, but I don't hear that some people are. I will check the news and complete it. Jadi mali ingin non-stans no, yes no. Before kola to go happen. Yes, sitter på min boss just nu och det ser ut som spårvagn från Korsbyggan, men jag får se när jag kommer dit. Nej, ingen bossar och ingen pilar. Jag stannar hemma. Dito rin no, sa ano namin, coordination instead of sa experience nyo ng local home. Hindi nga, wala nga talaga siya. So sabi ni Madam Perle, we can come manipis mo 25 doesn't go. Step na talaga na pumasok ang lahat kahit late. Kahit pasukan mo siya na ano. Yeah. 25 is right. Yeah, how to see This is where you check the rises, and this is this the one. go Yeah, press this one. departure?
Then, yeah, Then, you should read this red. That's why we have a red one. You should read this one. okay. Read it. Distribute. Disruption in public transportation expected to be about the United States first and due to. And then not checking Sheng here, Parisgatan. Mm. You put this one. Select stop. Mm. And then you take the stop because here you can Paradis. Paris, Prisgatan, inte Prisgatan, Linnéplatsen. Nini. Mm. You see all the buses are cancelled here. X2, X3, 7, 9, 57, 25, X3. So you can screenshot that and send. Yeah. Cancel. Ano yung nakita yung mga nasa mo? Ay, magaling na. Ha? Dahil makikita yung mga kandidato ng mga Dahil lang, i-ano ko muna, i-reels ko muna. Para may earnings. I think let Björn stay home also. You? Musti? I go in Sarah now. I wake up 12 o'clock and it was not so bad, but now in the morning it's bad. Very bad. Ano na tuloy, naglabo na tuloy yung ano. Dahil lang, Bel, ibigay ko sa iyo pa paano makita. oh gosh, struggle is real. Ang kailangan lang talaga dito, may ano, ay, benta. Meron kang ano, time to tipid na ngayon. Bakit? Siyempre, kung gastos ka ng gastos, luto ka ng luto, tapos biglang ganito yung biglaan, hindi ka maka-grocery. Di ba? Oh. Sa akin makakasubay pa rin nila kasi marami pa rin nila kung stock dito sa Wow, sana all. Baka naman. I think absent from Björn now. Yun nga, kung may mga kulang-kulang ka na, yan sinasabi ko dyan. Yung mga ano na tayo, hindi ko bahay. Tagarit ako mga ano ko. Oh my God. Konti tayo, madam. Lapit-lapit lang. Sana, sana mo, tapos yung tao. Sana ganito na sana yung sana. Sana all. Di ba? Yung magaganda lang yung kanyang kahit hindi makapasok yung iba, yung nagregasyon na yung mga office. Puro cancel, departure, cancel. Even if you take to the job, how you come home? Yeah. No more. So I already said yeah, holiday. How can I say? You can send that screenshot. Yeah. There's no way to be coming to work. That's why you take a screenshot of it. Yeah, I record. Oh. Hello. Ay, naku. Na-stress na lang ako ng ano ko. Ang vitamins na kumain na yung piraso. Ngayon, pag-gising ko, may nakatikit pa sa ano ko, sa pajama ko, isa. Yung always na gambir. Beyonder na orange. Pajama ko. Ay, ang bot na sana kamakto. Ilang piraso yung nakain. Makanya pala sabi ko, ang bilis mo, ano? Maubos.
here when people come to their work yesterday, but they have to go by ski. Ski! Yes, Oh my skis, God. and Pangapit tayo mga Inday. some people Medyo, come shout out 5 sa'yo. hours Good too morning. late to work, 3, 4, 5 hours too late to work, and things like Shit! that. Send the money paid. Ang ganapin. The payment we can take later issues. Ha? Payment is a later issue. Okay, It's a later issue. So. ha? Ano ba yun? Ano sabi niya? Galing ba siya sa work? Bakit siya nag-work na ganito? En halv meter snö. Så. My goodness. Kalahating metro na ang snow. Kaya sabihin sa kanya, ikaw na nga lang higit ko pag galit. Because if there's other buses you can go, I don't think we go to work anyway. So. Naglaro tayo mamaya dyan, Ben. Magpapagyan tayo video, Ben. Magpabayaran tayo sa Facebook mamaya. Nakapi tayo dyan sa labas. Na-record ko na nga eh. Mamaya maggawa ko ng tips para sa mga Pilipino na We're watching today. So. hindi marunong. It's okay. Do we have the room? I think I buy Okay. it. Yung ano? Okay. Kailangan. Video na kayo. Hi guys! Oo, sa apps. Sa apps. Ayan. Inday Bia, sige po Inday Babes, kapi-kapi lang dyan. Ililala ni malayo, malayo, bago ka makarating. Nung hula, madaanan mo na ang San Francisco. Mabalakat. Aha, okay. Panic buying kayo. Ayan. Men brukar åkarna för att spara pengar eller? Inte bara, nej, inte för att spara pengar. Ja, det är bra, men också det är en positiv konsekvens. Jag gör det faktiskt. That's no Axel tomorrow? Och sist här. No, it's until 10 o'clock. Today? The warning is until 10 o'clock. The warning is until 10 o'clock today. But I will listen to the news. Vad kan man göra istället? The latest one is 10 o'clock. We will send it now. Ring P1 tillbaka torsdag förmiddag 10 till 10 020 22 10 10 eller ring P1 snabel-a Sveriges Radio eller ring P1 sociala medier. Producent Anna Landelius, tekniker Christian Gangegård. Jag heter Sofia Eriksson. Tack för att du lyssnade. Hej! No release coming out. Good morning mga Inday. Hello. Grabe ang isto sa likod ko. Tingnan niyo. Oh, kahoy dyan. Kahoy sa mga. Grabe na ang isto. Ayan. Yung isto sobrang puti. Jag tror att fred är möjligt på riktigt. Och det är verkligen. Kakain talaga, mainis ka na talaga. Det innebär ökning och förändring och jord och jorden. Konkret. Praktiskt. Fysiskt. Allmänt. Hello, shout out sa mga kapwa ko Pilipino dito at Pinoy dito sa Sweden. Ska svida och Alam niyo ba kung paano mag-check ng ating mga sina spjut. hindi naman yan. Den ska inte bytas värld mot varandra.
Dahil puro cancel ang ating mga biyahe kundi at wala tayong pasok. Actually may pasok. Ang problema, hindi kami makapasok kasi wala kaming masakyan. So ngayon, i-check natin sa may mga apps dyan, ang mga bus traffic na apps, especially dito sa Europe, sa Sweden, no? Para madali niyo makita kung paano yung pag-check ng apps na may biyahe ba o wala. Tara, samahan niyo ako, ituturo niyo. Ituturo ko sa inyo kung paano i-check ang ating schedule sa mga bus. Para hindi tayo lalabas ng naka-waiting tayo ng tag-iisang oras, 30 minutes, sobrang lamig. Tingnan niyo yung kahoy sa likod ko, puti-puti na. So, ganito yung gagawin natin, mga kapwa ko Pilipino dito, yung mga lalo na yung mga first-timer. At sa mga hindi pa nakakalam kung paano i-check yung ating apps. Tara, pakita ko sa inyo. Sana ako na lang din. Siyempre, hindi mo mabuting na ng ulo niya. Ngayon na, i-upload ko ba ngayon? So ngayon nandito tayo sa ating apps. Buksan natin ito. Ito yung Togo. Kung meron kayo sa cellphone nyo, so ayan, nakita nyo ba may mga cancel. Halimbawa, balik natin siya sa normal. So, dahil kay expire na yung ticket ko ngayon, no? Ayan, dito tayo, kung gusto mong bumili na ticket, ito yung pipindutin mo. Ayan, may presyo na dyan, Zone E, Zone B. Yan. Ang including ng Zone E is 860 ang isang buwan. Pwede ka rin bumili ng 3 months at 1 year. So, ito naman ng Zone E na isa, single ticket. Ito 37 kroner lang yun siya. Kasi 90 minutes lang. So, dito tayo ngayon sa trip. Diba? Yan ang several tips for this road cancel slowly available fish. So, yan. Yes natin siya, no? So, makikita nyo sa taas, makikita nyo agad is cancel na. Ngayon, dito mo i-check. Baka dito sa departure. So, ayan po yung departure. Okay. So, yes na agad. Uy, okay na siya. Jag kan välja fredens riktning och ställa om i hur jag arbetar och bidrar. Att söka Slowly cancel the tips again. Ayan. mina tankar, ord och prioriteringar. Pagtapan natin mo kanya. Berättelser jag tror på och arbetar för. So, dito, makikita ninyo, Det kan kännas pag napindot na natin sa dito, makikita ninyo kung anong available na mga bus. Number 11, X2, smart, XO, inte som dramatiskt. X90. Makikita ninyo dyan is sa taas lang agad sa Pielgatan Platform E. 553 is cancel na agad. Dito yan sa amin. And then itong Pielgatan Platform E naman, puro lakad lang yan siya. Number 11, lalakad ka. Kailangan mo maglakad. Sa kapal ng islo ngayon, hindi kailangan maglakad. 61 bus, 526. Cancel na naman siya, Ben. Pagdating sa Lini, cancel na naman siya ulit. So, wala talaga siyang biyahe. Makikita niyo. Dito niyo makikita yung connecting transportation ninyo kung saan kayong lugar. Dito niyo makikita. Puro cancel po siya. Oh. Wala na, Ben. Puro na cancel. Hanggang Alas City, nakalagay na dito hanggang Alas City, cancel. Para Lisgatan, cancel pa din. Lahat, puro cancel siya. So, ganun lang siya mga kabayan, no? Sa mga baguhan dyan. At para po, saan ba ang buhay mo, Ben? Gud, du som är fredens källa. Fyll mitt
vindstilla uthållighet. So mas Jag ser varje människa som en syster och bror. So maganda talaga sa mga kabayan, no? Sa mga wala pang apps ng Tugo. Kailangan po mag-download kayo sa inyong cellphone para madali po yung access ninyo sa pagbibili ng ticket at makita nyo agad kung ano yung oras yung mga bus na dadaan. Halimbawa kung ilang sakay kayo, malalaman nyo rin kung ano oras ang daan ng bus. Kaya advice ko dito, no, sa kapwa ko Pilipino dito sa Sweden, sa mga hindi pa nakakapag-download ng apps na Tugo. So, i-download nyo na kaagad. Ta emot Guds välsignelse. Herre välsigne dig och bevara dig. Herre låter sitt ansikte lysa över dig. Kaya sa mga wala pang apps dyan, wala pang upload na kayo. Ayan. So, dito nyo po makikita. Automatic na po yan. Departure, yung trips. Ayan. Kung si-search ka ng trip mo kung saan napunta nyo. Tapos andyan agad ang presyo. Pwede mo alam mo pag nag-buy ka. Ayan, may adult. O tapos isang adult. Ilagay mo kung may anak kayo, wala. Pero yung anak mo kasi libre yan dito. So meron siyang 90 days, meron siyang 365 days. Equivalent siya ng 1,720 crowns. Pero pag 90 days naman, ang kukunin mo is nakasave ka ng 260. So, ayan po yung babayaran natin, 860. Sa 90 days, ibig sabihin 3 months yan siya. Pag nag-buy ka naman, gaganunin mo lang siya, no? Ayan. So, open mo yung apps mo na sa Swiss. Parang yung Swiss sa atin, sa Pilipinas naman, IG. Gano'n lang siya kaagad. So, for today, hindi mo na ako bibili ng ticket kasi for today, hindi mo na ako bibili ng ticket kasi hindi naman ako aalis. Sayang naman, di ba? Mahal kaya. Kaya mga Inday, kaway-kaway naman dyan. Sana may natutunan kayo sa ating in-upload for today. Dahil isa dito sa kasama ko din, naghihingi na talaga. Kung paano daw makita yun sa transportation. Ayan. Shoutout sa iyo, David Ma. Mag-watch ka na. Kulturvarningar utfärdat på Vänern, Kattegatt, Öresund, Bälten och sydvästra Östersjön. Oo, meron talaga. På större delen av Nakikita mo na lahat. också kulingvarning, Tumatak-tak mo pa. varning för måttlig till svår nedisning. Ay, Och nako. nedisning gäller även finska Ganito mag-iit. Utsikter till vår viktig tyska bukter. Växlande till 8 meter per sekund. Wala pa sa amin, no? Tahimik yung ano namin, yung easy namin. I natt ökande kuling 15 till 20. Tidvis regn eller snö med måttlig eller dålig sikt. Fiskebankarna och syd-utsyra, nord eller nordost 5 till 9. I eftermiddag sydost. Ikväll ökande 12 till kuling 17. Tidvis regn eller snö med måttlig eller dålig sikt. Skagerrak, nord eller växlande 3 till 8. Ikväll sydost 8 till 13. Tidvis snö med dålig sikt. Vänern, omkring syd 10 till kuling 15. I eftermiddag sydost 4 till 9. Tidvis snöfall med dålig sikt. Kattegatt, Öresund, Bälten, sydvästra och södra Östersjön. Syd avtagande till 6 till 11. Ikväll sydost. I natt 12 till kuling 17. Tidvis snöfall med dålig sikt. Sydöstra mellersta och norra Östersjön. Syd 8 till 12. Ikväll vridande till ost. Mest god sikt. Rigabukten och Finska viken. Omkring ost 2 till 6. I eftermiddag 6 till 11. Och mest god sikt. Ålands hav, skärgårdshavet på Wala sa Western Easy. ost eller sydost
13 till kulin 18. Högst på Bottenhavet. Snöfall med dålig sikt. Yung boss namin, ma-make up na siya ng mga kung saan na banda. 6-10 meter per sekund och mest god sikt. Vattenståndet i havet nu på morgonen. Ang kwet namin. Sist du var? Övernivån i Arbo 2000. Bra. 14 över. Sundsvall Who is it? 5 över. Who is it? Stockholm 26 över. Karlskrona Yes, but who is 28 it? över. Is it your boss? 19 över. Sound calling? 5 centimeter över You normnivån. can check the rest of it. Vänervattnet 63 centimeter över referensnivån. Yeah, but look at them. Norra observationer klockan 5. Skagen sydväst 7 meter per sekund. Nordkoster nord 4. Dålig sikt och snöfall. Måseskär syd 11. Hårgrunden sydost 12. Naven sydost 5. Dålig sikt och snöfall. Vinga syd 15. Dålig sikt och regn. Lidingen syd 13. Hallands Vädre sydost 10. Drodden syd 12. Falsterbo och Arkona syd 10. Your boss is driving the car. Södra udden syd 10. Norra udden syd 9. Harstena syd 8. Hoburg syd 10. Östmansholm syd 11. Forsund syd 2. You don't have to tell. Landsort syd 13. Monica Svenska is högarna not there, so nobody can take care of sydost 14. John in school. So that's why he's staying home, but you can work. But you have to have good clothing and maybe you have to walk. How, okay, I checked the rest of it. Bjurklubb nordost 6, Rödkalle nord 1. Is it the best of it? God morgon. I-reply ko dito yan. Kan hindi promonira. No, wait, don't reply yet. Det är torsdag 8 januari. Mattias Svensson är med dig i P1-morgon idag. Strax i klockan 6 så blir det nyheter från Ekot med Katarina Borgeva om försvarslinjen. Ja, en ny undersökning visar att det är utrikesfödda i AstraZeneca, jag vet AstraZeneca. försvarar Sverige. Under morgonen idag också om risken att NATO går under om USA tar Grönland mot Danmarks vilja. Och sen från Colombia där According to this one, you can take number 11 and number 12. I need to walk. Och så You have to check number 11 från Källsgatan and then number 12 bus. Take 1 hour. Som intensivvårdades för covid har fortfarande problem 3 år senare, det visar en ny studie. Looks like I this. USA har en kvinna skjutits till döds av migrationspolisen ICE i Minneapolis. Stora demonstrationer i protest. Priset på gymkort har stigit snabbare än inflationen de senaste åren. Och i Gävleborgs län har vårdpersonal haft svårt att ta sig till jobbet på grund av snöandet. En ny forskning visar att covid-patienter som var så allvarligt sjuka att de behövde intensivvård inte har blivit friskare med tiden. Claes Dahlgren intensivvårdades för covid i 40 dygn. Idag jobbar han halvtid för att kroppen inte orkar mer. Jag är hälften vad jag var innan covid-19. Jag orkar mindre. They say you can walk to Fjällgatan. Jävlar, how can I walk like that? Han fick covid på jobbet i You don't have shoes. januari 2021. Alla som intensivvårdades för covid i Skåne har ingått i studien från Lunds universitet. När de följdes upp efter 3 år hade många fortfarande problem. Andelen patienter som fortsatt sitt tillfrisknande efter 3 år var lägre än efter 1 år. Ingrid Didriksson är forskare och överläkare i intensivvård vid Skånes universitetssjukhus och har gjort studien. Det som är tydligt det är att man fortfarande har problem med fatigue, den här uttalade tröttheten, både som men också som uttalad fysisk utmattning. Att patienternas återhämtning avstannade vid 3-årsuppföljningen överraskar henne. Vi var förvånade att det var bättre och vi är lite bekymrade över att det inte är bättre än skoltryggor. Resultatet syns framförallt bland personer mellan 50 och 65 år eller som är sköra och har svårare att återhämta sig. Att inte ha blivit frisk efter flera år påverkar också den psykiska hälsan.
i 3 år så kommer den insikten att det kanske inte blir bättre än så här. Och den insikten kan vara jobbig att bära. Claes Dahlgren har accepterat att han kommer att få leva med sina symptom. Man adapterar sig till den nya Mga kaibigan Maria. Hi mga Inday! Nasaksihan nyo na yung aming live. Så är det de utrikes födda i utsatta områden som är mest villiga att förstå Yan, dahil pa ako dito. Hindi mo tapos na. en ny undersökning som indikator opinion Okay. med stiftelsen Järvaveckan. You should ask your boss if he's coming here with his car. No? Ay, hindi ko rin. Mm. So what to do when I come home? So it's the same problem. Nej, jo, men han går ut tidigt. No. No way. So I can tell her, Över hälften, 52% av de som bor i Say you're sick. huh? Say you have headache or something. Nej. The next week I got headache, no way. You can eat loba, goa. Ano? Goga. Nej. Lili. Nej, det går inte. Björn is home today. You can go if you want to. Yeah, I tell her about. Nej, nej. Let's report the day about it. If you report about things there, you can report about here. You increase your salary now in Valve. So Okay. you get more money from Valve now because you have bigger salary. See, what one? You had 26 or 27,000 before in Valve, and now it's 29. I changed it last time. I already got 2 o'clock at night because I was applying for jobs. I didn't sleep, so I was up here applied for a job. Yeah, later we can apply one. Ayan, dito malaki sa mga ka-internet. Mag-business muna tayo dito. I need something to eat. Anong tawag dito? May tinapay dito na walang lasa. Hi mga Inday. Dito lang mga ako ka-Inday Jocelyn. Nandito pa sila. Hello. How are you everyone? Nebia. Kamusta ang lahat? I'm very fishy, darling, so Beverly, it's not fever, so it's fishy. So. Kain tayo, kain ni Nedyo. Inaantok ka na. Gusto ko na nga matulog din ulit in Nedyo. O, diba? Doon daw sa ni Belma, pinag-buldos daw sa kanya doon. Biduldos niya na wala mang kabuldos-buldos. O, ayan. Ayan na. Dumaan na ang app. Grabe, hati agad. Uy. Kita niyo yung tambak ng snow. O, diba? Punta pa lang ng school, maya-maya hatid ko na po yung alaga ko. Busy lang po. Tulog ka ulit, walang pasok. May pasok sa Indayjo, kaso sa amin dito wala walang bus.
inrikesminister uppger att hon Walang dumaan na bus. May tulog ako. insatsen förra helgen när president Maduro var i chock från Caracas. Gabi hello. Gabi niya, so kayo, kita niyo na kung gaano ba ang ano dito, ang isno. Yung hinati ng sasakyan na yan, sobrang ano na yan, kapal. Kasi para na siyang ano eh, para na siyang bakod. Maduros fall i Venezuela är 2 nyheter för Rysslands president Vladimir Putin, menar den politiska analytikern Abbas Gayamo. Nakakot na yung isang ORDO. Och nu tilltar misstänksamheten. Tapos tuloy-tuloy lang yung ulan, tingnan nyo. O, di ba, mahangin na siya, pero tingnan nyo. Hindi nalalaglag kasi ano siya, malagkit. Ito yung nakakatakot kapag biglang nag-flash sa lupa. Nag-flash siya dito sa baba. And then biglang umulan. So yung snow, yan, yung puti na yan, magiging ice na. Yan ang nakakatakot kasi pag maglabas ka, kailangan mo talaga may mga spike yung sapatos mo para hindi ka madulas. You have to tell that you're out. Ha? You have to tell them you're out. Ja. Nej. How to say? I already, Förkylning. I already talked to them, You already talked to them, and it's too late. I already talked to them what's happening now. What's happening now? If they have about transportation, we are already discussed and Tobias want Henta. Oh, okay, then you don't have to love. I can remove it from my list here. Inga bäck. 首先要先划清Först måste vi minska spänningarna, säger Chen Guowen, ledare för Taiwans stora oppositionsparti i Kina-vänligheten i Danmark. Hur kan vi bygga upp relationer med fastlandet för att behålla freden över Taiwansundet, fortsätter hon. Peking betraktar Taiwan som en del av Kina som man ska förena med fastlandet och utesluter inte att de Hindi natin magpunta dito. Masarap siguro matulog malamig. Hindi ko lang yan. Kasi yung lamig niya fresh. Made in nature. Hindi sa made ng la kuryente. Men det måste godkännas av folket på båda sidor, säger hon. Opinionsundersökningar i Taiwan visar gång efter gång att den stora majoriteten Nanay Irina, good morning. Kina Nanay Susan, good morning. presidentvalet 2028. Moa Tjärnström, Taipei, Sverige igen. Orange vädervarningar gäller under morgonen. Västernorrlands län, på grund av väderläget så ska västtrafik in all busstrafik i Göteborg fram till klockan 7 denna morgon. Tama ka, Inday Nini. Också förseningar. Harap matulog ngayon, hanggang alas 10 ng umaga. -1 ngayon, no? Snow. Coming to work and coming home, they say. It's not to going to job, you have to come home from work also. Aha.
solve that one. It's people working nights. Casey, good morning. Shout out. Saker som hade kunnat hanteras i primärvården. Det trycket har varit onormalt högt. Nag-craving nga kami ni Angel kagabi. Nagluto kami ng bilo-bilo. Alas 3 ng hapon dito. Madilim na. Parang ganito lang. Ano yung itsura? Alas 3. Shout out sa inyo ni Casey. Good morning. Hello sa lahat. Good morning. Tuloy-tuloy pa din. Tignan nyo yung ilaw sa labas. Hindi ko kasi masumi. Det är väldigt viktigt. Ja, alltså jag håller med. Det borde inte kosta så mycket. Så det gör det kostar 100 lappar, till och med 1000 lappar varje månad. Priserna på julkort har stigit med nära 13% från slutet av 2022 enligt statistik som Statistiska centralbyrån. Inflationen har i samma tid ökat med 9%. Med governandet Ano siya na PC, hindi basta-basta matunaw ito, yung ganyang kakapal na, sobra 1 meter na yan ang kapal sa labas, yung nakatambak sa gilid. Hindi yan basta-basta, buti niya ng buwan. Alas 6 pa rin, alas 6:15. Hindi nini. Ang oras dito ngayon na umaga. Ngayon, hindi pa siya madulas. Ano siya ngayon, pag, alam mo yung, ano siya, malagkit, makapit. Makapit sa damit mo kasi, yung ganitong style ng snow, pwede mo siyang gawing snowman. Unlike yung nag-i-start pa siya ng 2 days ago, buwaghag yun siya, kala mo buhangin, so hindi siya mabuuhan ng snow. Ng snowman, magagawa ka ng bola, hindi siya mabuo. Pero ngayon yan, yan yung snow na ganito, sticky siya. Mabubuo mo siya. Parang gumagawa ka ng alam mo yung gluten rice, pag buuhin mo yung bilo-bilo. Ganon na pwede mo siya mabuo agad. Aga pa dito. Nag-open na kanina, alas 4. So mag 2 hours na siya. Hindi ko lang yung patayin, i-open ko lang yan. Hindi ko lang sa'yo i-open. Nu är det originalet som jag vill. Ja, det finns det någon räddning? Ja, men som tur är träd som är så här kulturellt viktiga så kan man faktiskt vaccinera mot almsjukan. Det är inte 100% men förhoppningsvis kommer det funka. Ja, spännande. Det skulle vara mer vetenskapsradio. Kulturnytt, Anders Krisa, extrandet, viktigt för dig, svensk barnkultur. Natapon ko na pa naman yung sapatos ko na mayroong spike na maliliit na bakal. Napon ko na kasi last year hindi ko naman nagamit. Ja, just det. Robin som igår Kami aso. ska släppas i första album på 8 år. Och det passar även på samtidigt då att släppa 2 singlar. Vi kommer bara en av de låtarna och så kommer P3s musikjournalist Tina Mälsson tycka till om den här musiken. Då ska vi lyssna på det också. Och det är skadetätt i Radiosporten, Susanna. Ja, men det är lite oroande, inte bara för fotbollsspelaren Lukas Bergvall som klev av igen igår kväll när han spelade för Tottenham, utan också landslagsmålvakter i handboll, Andreas Lydia, good morning. Efter en boll i ansiktet i EM-genrepet mot Brasilien. Så vi får höra alla experterna och Sandra om vad det skulle betyda om han inte är disponibel när det
EM-start på hemmaplan den 17 januari under morgonen. Då ska vi lyssna Carl B. Andersson, ekonomi i Ekot, om att... Hindi kami gumagamit ng aircon dito, hindi Junita. Wala aircon dito sa amin. Baliktad yun sa amin, instead na aircon, ang sa amin dito heater. Para mag-init yung buong bahay. Pero pagka summer naman siya, naka-off yung heater namin. Wala kami ginagamit as in normal yung gamit namin dito, normal yung air. Hindi na namin kailangan ng aircon. Natt så har det varit demonstrationer runt om i Colombia, påbjudna av president Gustavo Petro till försvar av vår nationella suveränitet, som det har hetat. Men mitt under demonstrationerna så har Colombias president Petro ska träffa USAs president Trump i Vita huset. Hindi nilalamig. Wala, naka-shirt lang ako dito ng bahay. Först vad sa Colombias president Petro? Det var ju en enorm demonstration som Petro då hade anordnat och uppmanade alla colombianer att gå på torg idag klockan 4. Så det har varit flera demonstrationer runt om i Colombia, men den största var här i Bogotá då, i Plaza Bolívar, där det samlades 1000 Walang araw dito sa amin. musik, det var mat. Kung sumikat man yung araw, parang ano lang siya. Parang ilaw. Hindi siya mainit. Iwanan lang. Kritik mot USA och så gick då Petro upp och höll ett tal och tog emot ljudet. Det här är hans andningen. Det var ett långt tal, det handlade mycket om Donald Trump. Han kom in på Donald Trumps olika interventioner. Han pratade om Grönland men sen så pratade han såklart om det här med dollar. Första gången sen Donald Trump blev president den här gången har haft ett sorts möte då över telefon. Och det här är ju stora nyheter. Det här är två personer som inte riktigt har kommit så bra överens den senaste tiden. Mag-alas 8:20 na ng umaga. Ikot ko sa kabila ng camera, ha? Di ba? Ganyan siya. Den sätter i fläkten igen då, det är inte som man gör. Ha? Den sätter i den här fläkten. Saan na? Den sätter i fläkten igen. Och här. Oh, yeah, they know. I never tried. I think it's already I can try. Okay. I turn on the light here. Like this. Det här är stora nyheter att Donald Trump och Gustavo Petro, alltså egentligen för några dagar sedan så hotade ju precis Donald Trump indirekt med att göra militär invasion i Colombia. Men nu har att O, di ba? Matindi yung snow. ända sedan USA gick in i Caracas och tillfångatog Nicolás Maduro så är det många colombianer som har varit väldigt upprörda över det. Kan vi inte nödvändigtvis för att Kamusta Nanay TC? toppenledare, men just för att USA gjorde på det här sättet. Nanay Elina, kamusta? Så, Nicolás Maduro och Gustavo Petro, det är två helt olika personer. Så Petro är en legitim president som är vald av folket till skillnad från Nicolás Maduro. Men det var ju just när Donald Trump började prata om att han eventuellt skulle göra andra interventioner i andra länder. Speciellt en sak där när han fick en fråga av Donald Trump om hur tänker ni en möjlig... Pinutokso nga ako ng mga, binibiro nga ako ng mga ng mga pamangkin ko. Kita mag-ano ka kaya dyan? Magawa ka kaya ng ice cream. Ayun na, ng halo-halo. Ganito yung tawag nito. Yung sorry. Pag ganito sa kadami na ng snow, pag ginagisan ko ng tubig ganyan dyan, pag bagsak ng tubig, is doon na kaagad.
Det här var ju en församling. Den samlar folket och... May magtapon ako ng basahan. Ursäkta. Tigil sa taas yun. Vi kunde prata det här med lite folk på demonstrationer. Magkape ka na lang. Vi kan lyssna lite grann på Kaan na nga ako medyo. killar som jag träffade. Man ringer som stod och hejade på henne och pratade. Det lät så här. Di ba? Kita niyo, wala talagang mga taong kilos-kilos. Det fick jag. Det fick jag sedan. Nej. Wala. Jadi kanya dit kan ya bed kelakan ko bed ko ang iparkan ring ner ya lämnat bara. Jaha, ja, men då kommer han med 7. Då får du vara redo klockan 7 här också. Nej, jag är inte säger den tjej Male. Jaha, det är inte det. Men Male min sambo just nu kan MC komme åt. Vad menar du? Vad blir det den här? Vilken då? Min sambo sa just nu Så. kan inte komma ut. Ja, he stuck with his car. Så. Ja, vi har ingen bil så att det är inget alternativ. Det är bara det. So what happened after work? You have to take the bus and tram. Maybe it takes 5 hours to come home. Yeah. Trump är en sån typ av person som man måste gå hårt mot hårt. Så jag tror att många av hans anhängare, i alla fall de jag pratar med, beskriver det här som en stor framgång. Att de ska på något sätt sätta sig i något förhandlingsbord. Can I get coffee? I'm making coffee, but it's not ready yet. Ja, alltså det vet jag inte vad det här mötet ska handla om eller vad det ska leda till, men Det är lite mysigt med snö tycker jag faktiskt. Ja. Det är lite mysigt med snö. Inte bara för deras grannar, men också för att det är så enormt många venezuelanska flyktingar i Colombia. Så miljoner venezuelaner har ju lämnat Venezuela på grund av regimen. Och många av dem har ju hamnat här i Colombia. Så för att ta ett möte mellan Petro och Trump så kommer antagligen handla historien om Venezuela. Så vad har du skrivit till din chef? Ja. Vad har du sagt till din chef? Ja. Ja. Ingenting. Ingenting. Men du började jobbet för en halvtimme sedan. Nej, det kan inte. Jag kan säga vad ska du säga? Du där på det fråga. Jag vet inte. Jag kan säga att vi kommer inte till jobbet. Det finns inga bussar. Det finns en buss. Det finns 11 och 12. Det går till... Jag kan inte kombinera axeln. Nej. Nej. Ibland verkar det också som att hela idén är Så viktigt är inte ditt jobb. Du jobbar inte inom vården liksom. att den There's some people that go to work anyway, but they have very important work like doctors and very important to Nej, go to jag their... beskriva. Jag kan inte. Nej, jag kan säga... Säg att Björn är sjuk. Nej. Ja, det är skit. man ska känna att man lever. Nej, du får ju skriva vad du vill. Det är därför jag frågar vad du har skrivit. Nacken och kanterna tjafsar så att det piper upp. Ryggen och knäna tummar upp i en helt och alla drar mot olika. Det är dramatiskt av naturen. Känner att jag påminner om en sån där kärra som fylldes med prästen i Europa. Och så ställer de sig genom bykottan. Den bilden har etsat sig fast. Säg att du inte kan komma till jobbet. Jag var 10 år alldeles. Okej. Jag kan inte komma till jobbet. Så det är faktiskt det handlar om. Bara lite som strömde in så handlade det ut. Du behöver inte skriva mer. Det finns en myt om att samtliga människor finns ju Så. en 7-årsperiod. Vilket i så fall Jag kan inte komma till jobbet. den senaste maskinen har lite rostningar, men lädret håller med. Jag tänker att de första kropparna inhandlades Ja, precis. Se vad han svarar. kom i kartong, sprättades och monterades. Men så började livet snåla. Förhindrade kostnaderna och någon gång efter medelåldern saknade stor resurserna helt. Och någon stöktes att användsmarknaden. De
kunde finnas i sådär prislägen. Jag skriver så till Björn, han kan inte komma till skolan. Varför du tar? För han har ingen lärare. Han behöver en lärare. Visst, säger farfar. Hör hans röst när jag pratar. Men varför fick jag mormors knä när farmors var bättre? Varför fick jag fars tänder när pappas var hårfria? Det är som att defekten ger en strider hårdare för sin överlevnad. Och som för konsten att leva sig för kärlek. I några år en sån. Det finns en bild på mig när jag sitter i hängkungen och går in. Jag har fortfarande lite mörkt hår. Proffsigt. Vi hade just flyttat ut på landet och barnen hade varsin kaninfall. Jag tror det var min favoritkropp. Jag tittar rakt på mig. Jag tittar på alldeles öppna. Jag tittar på symfonin för stort. Planerar på. Och sen så ska det också handla om USAs operation i Venezuela. Uttalanden. Yes. EU och NATO. Det var Vivian, hello. Good morning. Nais pa kami sa bahay. May pasok kami pero walang matakyan, puro cancel. Forskare vid Lunds universitet har följt upp patienter 3 år efter insjuknandet. 45% av dem hade inte återhämtat sig helt, vilket är en försämring jämfört med uppföljningen efter 1 år. Utrikes födda i utsatta områden är mest villiga att försvara Sverige om Sverige skulle utsättas för militärangrepp. Det visar en undersökning som Indikator Opinion har gjort för stiftelsen Järvaveckans räkning. 52% av de som bor i utsatta områden med utländsk bakgrund är mycket eller ganska villiga att försvara Sverige. Minst villiga är svenskar i utsatta områden där 43% uppgav att de är villiga att försvara Sverige militärt. Stora demonstrationer hölls i natt i Minneapolis i USA efter att migrationspolisen ICE igår sköt ihjäl en kvinna. Det är president Trump som beordrar migrationspolisen till stad och nu växer protesterna mot hans insats. Ministern för inrikes säkerhet säger att migrationspolisen kommer att bli kvar i staden. I Venezuela dödades 100 personer i USAs insats förra helgen när president Maduro fördes bort från Caracas, uppger Venezuelas inrikesminister. Venezuela har tidigare utlyst en veckas landssorg för offren. Och 2 orangea vädervarningar gäller under morgonen. Varningarna berör Västernorrlands län samt Bohuslän och Göteborgsområdet. Och på grund av snön så ska det västtrafik in all vägtrafik i Göteborg, Mölndal, Partille fram till 7. Nu ekonomiekot med KD. There's no buses until 7 o'clock.
Yeah, I already stay here on the No bus. buses, no trams, nothing? No tram. Cancel already. Yeah, it's cancelled. Vissa fördel. Vill man vara flexibel i sin elanvändning och kunna påverka sina kostnader genom att flytta elanvändning i tid, så behöver man ha ett partiprisavtal. We can watch movies instead. Huh? We can watch movie instead, so, but Yeah. not the horror one with God. We have watching at 8 o'clock. 8 o'clock washing? Mm. Did you cook something? Yeah, I cooked breakfast soup for me. Hello everyone. Today is very bad. So this is stay at home. I cannot go to work due to the buses tram is cancelled. Risken finns ju att kunder som gör det, för de har hört det från en myndighet, säger att så här är ett smart sätt att hantera en situation. Man måste vara ganska duktig och ganska engagerad. Reporter var Olof Wiblad. Tokyobörsen har gått ner med 1,3% nu på morgonen. Shanghai är upp 0,1, medan Hongkong backat 1,4. Igår stängde Nasdaq upp 0,2%, medan Dow Jones gick ner 0,9%. Stockholmsbörsen nådde nya rekordnivåer och stängde upp 2,3%. Dollar just nu 9 kronor och 19 öre, en euro 10 kronor och 73 öre. Carl B. Andersson med Ekonomi-ekot. Och nu ska vi till nyheterna från Vetenskapsradion med Sara Sällström. Det ska handla om ett otippat arkiv över hur naturen har förändrats i Sverige. Ja, för luftfilter som används av totalförsvaret. Ang hirap pala dyan kapag mag-snow. Oo, hindi. Pag nag-snow dito talaga, wala kang magawa. Genetikern Per Stenberg Wala kang magawa pag nag-snow na dito. Yung, kailangan ano, minns när de först testade att ta fram klimatmaterial. hindi ka lalabas ng bahay. Kasi pag lumabas ka, alam na. Olika organismer sitter filter. Mamaya, mag-ano na lang ako. Mag-video na lang ako dyan labas. Oy. De började sättas upp i slutet av 1950-talet. För att ta koll på eventuell spridning av en kärnvapenexplosion eller en när forskarna tänkte att filter också måste få mycket miljö-DNA. So what they answer your message? Nothing. But they want to answer. They didn't want to answer? Och nu har forskarna gått igenom sparade luftfilter från stationen i Kiruna från över 3 decennier. Och resultaten har publicerats i tidskriften Nature Communications. Resultatet är att vi kan se en väldigt tydlig nedgång i biodiversiteten i det här ekosystemet som är en nordlig boreal skog. Här sticker vissa grupper av organismer ut som missgynnas av skogsbruk. Mycket svampar och lava som är beroende av antingen levande eller dödben, men också minskat tydligt. Det kommer till med detaljerade studier framöver, säger Per Stenberg. Men redan finns också ett resultat och när året mossor släpper sina sporer. Pagking na po kami. Natawa ang Ate Lorna, hindi nagtitingin kasi ng apps ko eh. Mas malasa yung kanya. Huwag ka mag-alala, mag-upload ako ng paano i-check yung app. Napanood niyo na yung ano niya, no? Si Lorna dito. Sabi ni Inday, walang pasok. Sabi niya, Tilina, ingat. Ingat Inday learning. Sabi ni Inday, amping ma'am. Sabi ni Inday, Alin Suso. Amping ma'am. Ngayon Inday, ang ano niya dito, kaging na po doon ni makikita.
Ay, so Lord. Tingin-tingin din sa apps, mabagmay tayo. Sa Presby yun doon siya nag-antay. Ang lalit nito. 1 hour ago, so alas 6 pa siya doon. Alas 6 doon. Ay, alas 5 na siya doon na sa hall flat. Ano na to eh, nakasakay na to siya ng isang hall flats kasi doon na to kila Enderos malapit eh. Tapos ano to, bus na to sa sasakyan nila kasi sakay siya ng tram, tapos papunta dito kila Enderos, isang hall flats, ay dalawang hall flats yata. Tapos mag-aantay na siya doon ng bus papunta doon sa trabaho niya. Kaging na po siya. Ay, nakakatuwa naman. Men jag kommer nog att veta hur mycket socker dricka. För att det är inte just den årstiden. Och reporter här, det var en Bredmark. En del av ni som lyssnar har haft frågor om de virtuella stängsel vi berättade om i veckan. Loka talaga ako dito sa ni Ate Lorna ko. Har alltså blivit tillåtet i Sverige att använda GPS-halsband på kod och får som varnar djuren när djuret är max 3 elstötar när de kommer för nära hatens gräns. En del har undrat hur man då ska veta om Ay, naku Marimar. de svar vi har fått så kanske systemet inte passar i områden med mycket människor. Men i Norge, där man redan använt virtuella stängsel en tid, finns ibland informationsskyltar. Och på vissa ställen kan man ladda ner en app som visar var djuren befinner sig. Nyheterna från Vetenskapsradion. Vi ska till USA nu. Det var stora protester under natten i Minneapolis efter att en 37-årig kvinna skjutits ihjäl av en ICE-agent på kväll svensk tid. Noos na lang muna tayo dito. Det här hände i centrala Minneapolis i Minnesota under onsdag förmiddag när migrationspolisen ICE skulle göra ett tillslag mot en kvinna i en bil. Det fanns flera ögonvittnen på plats och väldigt många som tog upp mobilerna och filmade det som hände. Och det man ser i de här bilfilmerna är att kvinnan verkar ha ställt sin bil på tvären på gatan och blockerar migrationspolisen. Och några av poliserna lämnar sina fordon och går fram till hennes bil. Och när de närmar sig så börjar hon köra. Och en av poliserna som står positionerad precis framför bilen, han drar sitt vapen och skjuter mot henne genom bilrutan. Beskrivningarna av det här som hände går isär. Där president Donald Trump och hans minister för inrikessäkerhet Kristi Noem var ute väldigt snabbt efter händelsen och hävdade att kvinnan försökte attackera migrationspolisen. Kristi Noem har nu lagt order att det här ska utredas som ett misstänkt terroristdåd. Men den lokala polisen i Minneapolis och borgmästaren i Minneapolis, de säger att det där är falska uppgifter. De menar att den beskrivningen av dådet inte alls stämmer. Och nu väntar förstås en polisutredning av det som har hänt. Men den här frågan... Ayan, Inday Nanay Pichi shout out, Nanay Elena shout out, Inday Jocelyn shout out, at Inday Lailani, shout out to you, Inday Pia. Inday Vivian, shout out to you, Inday Nilo, shout out. So hanggang dito na lang siguro to. Ibababa ko na. Nanay Susan, shout out sa iyo, magandang morning. Inday Bia, sino pa ba iba dito? I-off na natin siguro. Nakita nyo na, di ba? O, ang gusto nyo, naka-on lang siya ng ganyan. Maraming salamat, Inday Bia. Shoutout sa iyo. Thank you for your coming, mga Inday, at suporta. Shoutout din kay Inday Nornix. Pero wala din Inday Nornix ngayon. Uwi na naman yun sa bahay niya sigurado. Walang masakyan. Ayan. Maraming salamat mga Inday. See you. Update ko lang lahat ang ating mga nangyayari dito sa sa bayan ng aking
Tinitirahan today. Ayan, sundalin natin ang tinamo, di ba? Migrationspolisen ska vara kvar i Minneapolis. Samtidigt så har borgmästaren Tinatambak niya sa bawat gilid. demokrat. Bye-bye! Han har varit ute och sagt att Bye-bye mga Inday! lämna. Och även guvernören i delstaten Minnesota Timrås. Bye-bye! Shoutout Inday Bia! Thank you Nanay Elena! Thank you Nanay Susan! Nini Melo, thank you! Inday Cecilin, thank you! Inday Vivian, thank you! Inday Leilani, salamat! I-off na natin at para magka-concentrate na ako mag-edit. Ayan. Mahirap kasi mag-edit na ngayon dahil saka mag-voice over. Salamat! See you! Love you all! Bye! Påverkas det